kolla mig. Kolla. 1500 spänn. Just det. Snyggt. Va? Jag tar dem. Ska jag ta dem? Ja, klart du ska ta dem. Va? Kolla mig. Har du någon gång stulit pengar så vet du. De har inget som helst affektionsvärde. Fy fan, känn vad tung den är. Så. Det är kvalitet, Nicke. Nej, okej. Hoppa. Ja, visst. Gör det inte. Du får ju 10 bra klockor för den här. Jag ska ta den. Tänk på saken. Jag tar den här. Men lägg ner på klockan. Käften nu, det här är min grej. Ni har era jävla radhus och ungar och grejer. Jag har en Breitling nu. Men är inte soppan som är slut? Nej. Kör du hit, du kan ju inte att det slutar när du stått här. Batteriet som laddat ut. Jag får väl haffa någon jävel alltså. När var de där typerna skulle ha tillbaka sina pengar? Fredag om 2 veckor. Och det jobbet tar 1,5 veckor om vi ligger i. Stort jobb. Många grejer. Kan inte lasta så mycket den här gamla heller. Nej. Vadå, vi köper ingenting bara för att vi ringer. Det känns som en kung i den här bilen. Vad prövar ni? Det här är en bil. Det här är en bil. Hör du, Nicke, se efter mig nu på finska. Men stanna nu och hoppa ut. Säg så här. För jag suger in ballen av mig. Jävla bögar av. Men kör han nu. Kyss mig av mig. Anna Mole Sauke. My finish love it. Nicke. Hoppa, säg till honom. Nicke. Stanna! Vilket fint du är. Gör inte om det där, din jävel. Gör fan aldrig om det där. Fattar du aldrig? Lugnt nu. Vi skojar lite. Vi hade lite kul. Vad fan är det här, Nicke? Okej, förlåt. Bra. Tack. Kör. Vad ska du ha för här då? 150. Mm. Jag kan växla. Okej. Okay. Tack så mycket. Tack. Men vi ses. Ja, hoppas du blir nöjd. Ja, nej, jag är jättebra. Ja. Vem var det där? Ja, det var Håkan från godisaffären. Snask-Håkan. Snask-Håkan. Ja, vi brukar skämta om det. Hej. Hej. Mm. Gick det bra, så vi tar igen. Ja, visst. Det var jättebra. Här. Nej, men... Tack. Öppna. Men gud, är det till mig? Vad fint. Få se. Oj. Man kan öppna den, vet du, och sätta in en bild om man vill. Så här. Jag tänkte att du kunde sätta in bilden av honom där. Av Anton. Ja. Eller av mig. Eller snaskåkan.
Det blir 14 545 kronor. Du vet att det kostar 20 kronor extra när du betalar räkningarna på det här viset. Jag vet. Tack. Tack. Alltså, du behöver inte lämna tillbaka dem nu. Jag menar, om du har ont om cash så kan jag vänta. Nej, det är lugnt. Okej. Snygg. En Brightling. Jag fick det där jobbet vi snackade om. Har du ett eget företag, pappa? Ja, Max undrar vad du jobbar med idag. Vadå, visste du inte det? Jag är målare. Men har du ett eget företag? Ja. Jo. Som bara är ditt? Ja, kan man säga. Där du bestämmer. Just det. Där jag bestämmer, där jag är chefen. Han frågar om det där idag, så han tjatat om det på dagis hela dagen idag. Okej, Max. Svar på frågan. Pappa har ett eget företag. Gud, vad mallig du är. Ursäkta. Så, champagne. Mm-hmm. Och du och jag, Max. Vi ska gå ut till landet och fiska, bara du och jag. Va? Vad säger du om det? Gärna. Gärna, jättegärna. På nyheterna nämnde de inte ens rånet. Vi drack champagne och åt hummer. Det var fredag. Det var över. Ingen kunde komma åt oss nu. Det kändes så. Äntligen var det över. Hallå, farsan. Pappa? Hallå? Don't go. Upp över mina öron. Ja! Pappa. Pappa. Visste du hur stort det var? Ja. Finns en våning till där uppe. Luft, det är som en jävla propp här i panik, alltså. Vad fan? Det kommer ibland så blir det bra sen. Vad är Hamid? Jag vet inte, jag kan ringa. Du tror inte att det har hänt något? Tror du att det har hänt något? Nej, vad fan. Skit i det, vad fan, vi fortsätter nu. Men nu måste jag hämta dem för om han inte svarar så att... Ja, men visst, han skulle ju varit här, men han svarar inte i mobilen. Fan. Han köpte ju den här klockan. Fatta. Minns du inte, han fyller i garantin.
Hur jävla vanligt är det att snubb som han köper en sån klocka? Nick är legal. Men vad fan är han någonstans då? Jag vet inte fan vet jag. Det enda jag vet är att han skulle hämta sin jävla fyllofarsa. Tja, vad fan har du varit? Hallå? Ja, farsan. Han dog igår så. Vad ska jag göra? Ska jag börja där nere eller? Ska jag hämta sprutmålen? Färg? Fan, sorry alltså. Okej nu, eller? Ja. Säker? Bra, då kan du börja med fönstren här. Fan, han är ju... Han, ser du inte att han mår dåligt? Ska du gå hem då, Nick? Är du så dålig, eller? Jag vet inte. Ja, men vad fan, gå hem då, för helvete. Hamid och jag fixar det här. Det tar ju bara längre tid att skola på med den där skiten här. Gå till doktorn, för fan. Hur fan kan du skälla på honom? Han är ju fan sjuk. Konstigt. Jag sa ju åt honom att gå hem också, eller hur? Ja, fan, sorry då. Jag fattar. Gå hem och vila, Nicke. Vi fixar det. Mm, jag ska. Men att vi måste få färdigt här på fredag, så vi kan få betalt och pröjsa av den där jävla asen. Kolla här vad som står i mitt horoskop. Hamid, jag skiter i ditt horoskop. Vi måste få klart det här den här veckan, okej? Okay? Men det här är inte vilken vecka som helst för mig. Nej, nej, okej. Okay. Vad står det i ditt horoskop då? Mm. Förra veckan gjorde jag mitt livs största jävla grej och den här veckan dör min farsa. Är det konstigt om man ser någon slags ihop någonting med de här? Nej, nej. Nej. Det står så här. Om du söker i livet så kan en rad sammanträffanden den här veckan komma att leda dig in på ett nytt och intressant spår. Ja. Jag vet. Astrologi. Jag tror inte på sånt där, men det här är lite för mycket på pricken. Vad menar du att din farsa dör och så rånat att de två grejerna? Vad menar du? Vad är du, pucko eller? Det är inte jag som hittar på, det står ju i tidningen, Nicke. Okej, Hamid, vi förstår det. Men nu måste vi alltså fortsätta måla här, okej? Okay? Skulle inte du gå hem och vila? Du var ju sjuk. Så sitter du här och stoppar upp allting. Jag berättar om någonting jävligt viktigt för mig här nu. Jo, men jag var ju för fan bara intresserad. Okej, okay, jag fortsätter nu i alla fall. Förklara vad jag sa då. Vad du sa? Du sa att... De här två grejerna har hänt som på något sätt har fått ditt liv att... Eller vad du nu sa. Fel. För jag läste ur ett horoskop. Det var en sån här helsideshoroskop med vetenskapliga horoskop. Om såna här grejer som känns, va? Så du kan fatta det då. Man jobbar och jobbar och jobbar. Det är väl bra att de tjänar pengar. Alltså vi skulle inte ha råd att gå kvar i huset om inte måleriet funkade. Och vi skulle inte ha råd att ha två barn på dagis heller för den delen.
Och så kan vi köpa det vi behöver. Jag menar, det är ingen superextra eller sådär, men i alla fall. Och så slipper jag ta kunder efter fem på eftermiddagen. Det är jävligt skönt, ska jag säga, när man har två barn. Men de sliter ju ut sig som de jobbar. Som det där sista i Södertälje. Men Nicke var ju helt trasig efter det jobbet. Jag vet inte om det... Kan det vara att det är färgen? Att det är färgen som gör att han... För att han är fortfarande helt borta. Jag vet inte. Ska du ha kaffe eller? Ja. Då var det för jobb i Södertälje. Ja, men det var ju det där när de var tvungna att sova över. Och det var så himla viktigt och allting. Norrtälje menar du? Södertälje eller Norrtälje. Det spelar för fan inte så stor roll. Gott. Men när de blir sjuka då? Får de sjukpengar då? Det vet väl du lika bra som jag att allt de får är svart? Ja, men det går schysst till. Hoffa säger det. Jag menar, lite svart spelar väl ingen roll? Jag menar, alltså, det finns ingen lag som säger att man måste få sin lön genom banken som vi får. Men Anna, det finns faktiskt inte det. Nej, jag kanske bara nojar. Hallå? Hej. Jag har blommor till Amanda. Det här ska Hoppa få höra. Gud, vad fin. Det är från Håkan. Snaskhåkan? Ja, fan, sann den där snubben. Gud, vad gulligt. Åh, fy fan. Wow, alltså. Om ni tar den här skiten i bilen så kan ni dra hem. Jag såg den här skarvar där uppe som jag omsett. Fy fan, vad snyggt. Ja, för drygt en vecka fixar vi det. Fattar vi kan dra in om det här håller i sig. Kom igen nu, Micke. Mm. Jag är inte glad. Vad fan, Micke? Ser du bilen här? Jag har följt efter oss en vart och annan. Vi startade där vi startade så den har legat bakom oss hela tiden. Och nu kör du den förbi. Skärp den. En sån här hjälper dig. Det bästa, lugnaste medlet i världshistorien. Nej, jag blir bara nöjd av sånt här. Det är harset, Nicky, inte av gräs. Du blir nöjd av harset. Inte av gräset, fattar du skillnaden? Nej. Harset innehåller en massa andra grejer. Gräset innehåller de bra grejerna, Nicke. Ta några stycken så att du blir lugn, Nicke. Mm. Du fan har ju själv så som du håller på. Ah, nej, vi hade missat en yta här och de hade dragit hem sig. Gud, vad du sliter. Är det hela den här våningen också, eller? Hallå, får man ingen kram, eller? Jo, kom hit då. Vad gör du här? Hur hittar du hit? Jag såg bilen stå där nere. Och varför liksom? Vad gör du här? Jag vill hälsa på min man på jobbet. Okej. Okay.
Har du käkat? Nej, för fan, jag måste bli klar här. Okej. Okay. Ska jag sticka ner och köpa varsin pizza då? Var är ungarna? De hos grannen. Hos de nya? Ja. Och de verkar bara tycka det är kul så. Det är mitt skomskontor. Vad antar jag? Ja, just det. Kristi Hjärta är han... Ingen aning. Vad jag vet så har han konka. Ska vi ta en promenad? Hallå? Va? Jag undrar om vi skulle ta en promenad, det är så fint väder. Jag tänker i alla fall ta en promenad, ska du med? Ja, jag känner mig inte så. Eller jag tror att jag ska vila någonstans. Jag ska bara spela klart där. Okej. Jag går därför. Hejdå. Min mamma ringde förut förresten. Hon ville komma hit. Jag visste inte vad jag skulle säga, så jag sa att det var okej. Okay. Ja, tjena igen. Lena Färr, Hoffmans måleri. Vi är klara när vi är uppe vid kontoret. Men ja, som vi kommer överens om så vill jag... Tjena, vilken tur. Det är du. Jag var där inne, men ja, vi är klara nu. Så att... Klara? Ja, förlåt. Vi sågs för ett par veckor sedan, Hoffmans måleri. Vi har målat åt er nere i Värtan där. Ja, ja. Och vi är klara nu så att... Du, bra. Då kan du ta och kontakta vår konkursförvaltare på det här numret. Och visa honom ett kontrakt eller något som styrker det du säger. Så tar han hand om det, tror jag. Vadå, vänta nu, vi har ingen kontrakt för helvete, det vet du ju. Vi har fan utlägg här för färg, material... Det finns inga pengar. Okej, vänta lite nu. Tala med konkursförvaltaren. Det är banken som äger det här nu, inte jag. Jag är ledsen nu. Och vad fan tror du jag är då, idiot jävlar? Det var ett svart jobb för fan, vi är rökta. Vi måste ha pengarna idag. Fattar, vi kan inte få tag på dem idag. Du får förklara för de här snubbarna att det går inte. Vad fan, säg som det är, de konkar ju för fan. Jag bestämde att komma dit ikväll med pengarna. Kör dit med bilen då. Ge dem bilen för fan. De vill inte ha någon jävla bil! De vill ha pengar! Det finns ju inga pengar! Fan, jag orkar inte mer alltså. Då får fan du följa med också då. Jag har middag hemma med mina föräldrar ikväll. Det går inte. Det går inte, Hamid. Fan, du känner ju de här snubbarna. Kan de inte vänta några dagar bara? Får vi ihop? Hur fan då? Hur då? Ja, inte fan vet jag. Vi får väl ta det i våra egna fickor. Låna ihop det, jag vet inte. Säg att de får det på måndag. Det var bara det där jag snackade om, du vet, om inbrotten. Nej, nu har de haft det till, vet du, där uppe. Kom hem idag, allt upp och ner. Åh, oh, fan. Ja, visst. Så alltså, om du har telefonlistan till föreningen här så skulle jag kunna ta och ringa runt till alla, va? Så jag kollar upp om det finns något intresse för det här jag snackade om. Vadå? Vadå? Nej, men sa jag inte det?
Ja, men du vet, vi skulle kunna ta och ordna någon slags nattvaktlista, va? Ja, det kanske är det. Men det har väl gått det här? Mycket, tack. Sover hon bordet? 5 tuggor så får du gå sen. Boffa. Jo, jag tycker man ska äta upp när man tagit så mycket mat på tallriken. Ja, men... Jag måste aldrig äta upp annars. Vadå? Det måste du väl alltid göra, vad är det för prat? Max, nu tar du en tugga. Ja, vi säger 3 tuggor då, så får du gå. En tugga. Hörru, Max, nu så tar vi en tugga till där. Såja. Ja. Ja. Och så tar vi en till. Ja. Ja. Okej. Nu kan du gå. Tack för maten. Ja. Skål då. Skål. Skål. Ja, ni ska se. Jag har det här också. Ja, det här ska ni smaka. Det är fan från 95. Så. Kör. Märsan. Jajamän. Ja, så den kör inte sig själv då när man har druckit? Nej, det har de inte uppfunnit än. Hallå? Hallå? Ingen där. Fan. Jag dukar av lite, ja. Hur går det med måleriet då? Jo, fan, det går jättebra. Vad bra. Trodde du kanske inte. Vad är det för jobb ni har då? Svart eller? Nej, fan, det är det verkligen inte. Nej, men gud, Gunnel, det här gör jag. Nej, men det tar jag. Det där gör jag, Gunnel. Älskling, vill du? Nej, tack. Jaha, om det inte är rostfritt, vad är det då? Nej, det är riktiga jobb. Företag. Så det går jävligt bra. Mm. Du amorterar på huset och sådär. Ja, för fan det gör. Jag amorterar. Jag arbetar. Jag tar hand om mina barn. Jag bjuder er sura jävla på middag. Jag lever ett hedligt vanligt jävla liv. Ska det vara så svårt att tro på? Skrik inte, Hoffa. Jag skriker hur mycket jag vill! Ja, Gunnel, det kanske är bäst för oss. Torre. Förlåt, hörni. Ja då. Hej, Hoffa. Ja, vänta lite. Ja, jag vet inte, jag... Ja, vi har glass också. Nej, tack. Tor? Kom nu. Ja? Tja, det är jag. Ja, tjena. Jag ska bara säga att det är lugnt på måndag. Måndag. Bra. Du, vi får ses imorgon. Okej, hej. Mm.
Hej då, Janne. Hälsa Anneli. Max, nu går Favis och Famis. Hej då, Famis och Famis. Hej då, hej då. Puss på dig. Mm. Nu är det läggdags, gubben. Ringer du och sätter på din pyjamas? Skit i honom. Du. Lås istället. Visst. Hallå, det är jag igen. Jag tänkte bara säga att jag går hem till... till Anneli och Hoffa nu. Ring mig. Jag måste ringa dig. Svarar inte. Hon brukar alltid ringa eller lämna en lapp eller något. Jag känner mig orolig. Men Hoffa kanske vet något. Han skulle lägga Max, jag tror han har somnat där uppe. Här, ta en virre. Du, det är ingen fara. Nej. Eller du kanske inte... Nej, men jag var med min tjej hos dig för en vecka sedan. Ja, det var vi med barnet. Barnet som dog. Ja. Ja, jag tror att vi har en ny tid nu på torsdag, men nu är det så att jag... Hallå? Jag är här, Niklas. Den där medicinen som du skrivit, skulle du kunna skriva ut mer? Vad det var, det... Cipramil. Alltså nu ikväll? Vet du vad jag känner? Jag känner att vi ska ses, du, Amanda och jag, på torsdag. Och prata. Jag är inte så säker att medicinering är det rätta för dig i den situation du befinner dig nu, Niklas. Jag måste ha dem där nu. Du måste skriva ut mer, okej? Okay? Nu tar vi det lugnt och så ses vi på torsdag. Snälla. Nej, jag tycker inte att det vore snällt om vi väl... Fan! Hamid är inte hemma, så de är väl ute och gör något. Ta en öl eller något. Vi ringer polisen. Nu tar vi det lite lugnt här. Vadå? Ringa polisen? Det är såklart att han är ute med Hamid. Men för då skulle han lämna ett meddelande. Tror du snuten skulle bry sig ifall du ringer och säger att din kille är borta ett par timmar en fredagkväll? Kom igen. Men kanske hitta honom. Kanske har hänt något. Han kanske är på sjukhus. Det har inte hänt något. Fatta. Men ta det lugnt. Du kan ju inte skada om vi ringer till polisen. Jag tycker det är så jävla onödigt. Men det är väl inte onödigt? Och kollar i alla fall. Nej, det gör inte. Lägg av! Fan! Vad är det med dig? Vad fan är det med er? Kan du ge mig telefonen så jag får ringa och kolla vad som har hänt med min kille? Det har inte hänt något. Men kan du veta det? Vad fan, snuten har väl tillräckligt att göra utan att vi... Men vad fan är det här, Hoffa? Varför kan vi inte ringa till polisen? Därför! Vad är det med dig? Ge mig telefonen. Nej, säger fan, jag. Fan, då går jag hem och ringer. Nej, det är ingen som ringer. Det är ingen ringer snuten. Vad fan, är ni helt hysteriska? Då kommer ju bara garva. Vad fan är det som kille? Jag får inte bildra. Det är väl för fan? Kom ner nu. Annelita, ta det. Tänk er lögnen som en såpbubbla. En bubbla inom dig. Spricker den så är det kört. Petar någon på den så... Okej, tyst nu. Lyssna nu. Han är med Hamid. Då skulle göra en grej. Då skulle gå in på ett bygge och sno lite verktyg bara. En jävligt dum grej, alltså. Hamids idé. Jag tyckte det var jävligt onödig jävla grej. Men du vet, de här verktygen går inte att få tag på någon annanstans. Så att... I handen, så. Jag tycker bara inte vi ska ringa snuten. Man vet aldrig. Och då skulle de sno verktyg? Ja, jag vet. Ja, det är Hoffa. Tja, Nicke. Ja, visst. Okej. Okay. Ja, jag kommer och hämtar dig. Tja. Vad sa han? Det är lugnt, han är här på måleriet. Jag åker och hämtar honom. Men ska du köra? Du drucker ju. Jag ska köra till måleriet. Jag hänger med. Nej, det gör du inte. Du stannar här, jag hämtar honom. Men stanna här nu, stanna Amanda. Inte måla på. Kom. Vad fan hade jag trott? Att det skulle vara över. Att det bara skulle vara över och vi skulle fortsätta som vanligt. Som om det aldrig hade hänt.
Det var som att vakna upp och inse att det aldrig skulle vara över. Aldrig någonsin. Okej, vad är det med dig? Amanda var nära att ringa snuten. Jag fick det till med någon jävla skitgrej. Annars hade hon ringt polisen. Fattar du det? Vad är det med dig? Vad fan håller du på med? Jag vet inte. Jag fick noja. Noja? För vad då? Vad fan tror du? Vad då, har det hänt någonting eller? Ja, jag trodde det. Ja, vad då? Jag såg ju snutbilen. Ja, men för helvete, Nicky. Du kan väl inte frika ut bara för att du ser en snutbil? Men jag trodde att de tog dig. Vad då, hallucinerar du eller? Jag vet inte. Shit. Hur är det med dig? Jag vet inte, det bara kommer. Men jag kan inte hjälpa det. Vadå, vad är det som bara kommer? Det... Noja, det är som... Det kan hända igen, eller? Jag vet inte. Kommer vi för fan sluta med att vi åker dit den där jävla nojan? Fattar du inte det? Nicky, kolla här nu. Det du nojar för, det finns inte. Är du med? Det är liksom själva nojan som gör att det blir farligt, fattar du? Jag vet ju det nu! Fan, jag behöver den där medicinen, men han vill inte. Vem vill inte? Vadå? Pratar vi i verklighet nu, eller? Psykologen. Ja, vad vill inte han? Skriva ut. Men vad fan, då åker vi hem till honom nu. Va, du är sjuk. Det är klart du ska ha medicin. Kom igen. Jag tror inte att han... Kom igen nu, Nicke. Nu fixar vi det här, okej? Okej. Men vad fan. Sätt dig i bilen så här. Tjena. Vill du oss något, eller? Nej, jag tänkte bara påminna er om att vi jobbar vi också. Att det är på måndag. Vet vad det handlar om, eller? Ja, ja, för fan, jag vet. Hoffa. En annan sak bara. Max och Lina. Går de båda två på avdelningen Björnen? Eller går Max på Björnen och Lina på Lejonet? Vadå, vad fan snackar de? Tjafsa inte med oss. Fan, du är sjuk, Nicke. Nu fixar vi det här, okej? Okay? Ja, vi kommer. Det är lugnt. Vi bara skiter i det. Du är sjuk, Nicke, okej? Okay? Hej, Niklas. Hej. Tjena, jag är kompis med Nicke här som... Ja. Men ja, vad är frågan då? Vet du vad klockan är? Nej, faktiskt inte. Men nu så att Nicke behöver sin medicin. Han är sjuk. Och... Sjuk? Ja, just det. Han är sjuk. Jag hittar honom omkring på gatan, alltså. Han behöver medicin. Ja, men det är ju till slutet. Jag kan inte... Han är jävligt dålig, ser du inte det? Jo, men som jag sa när du ringde, du har en tid på torsdag och då är du välkommen. Han behöver ju medicin nu. Ja, men jag kan inte skriva ut någon medicin nu. Vi säger tack för idag och så ses vi. Hej då. Då, vänta, hur mycket ska du ha? Du, jag vill inte ha någonting, jag vill gå och lägga mig. Och går det inte nu så måste jag ringa efter polisen. Åh, oh, fan. Ja, okej, då säger vi det. Okej, då säger vi så. Om Nicke tar livet av sig så säger vi det att du vägrade hjälpa honom. Då säger vi det till journalisterna också, okej? Okay? Är det så? Ja, så är det. Nu pratar jag med Niklas. Du, Niklas, är det så att du... Ja, vad fan, det fattar väl att vi inte skulle vara på så här annars. Va? Han är ju helt slut ju. Det är allt det här med babyn och det. Jag försöker förklara för honom. Kan du inte hålla käften ett tag?
Jag visste fan mest, okej. Okay. Kom in. Schysst, fan vad buss. Ronica, jag väntar här. Tack. Det här började kännas som en väldigt, väldigt lång dag. Vad sa du? Snott verktyg? Ja, det är väl för fan bara att du säger det, så det är inte mer med den saken, okej? Okej. Vi fick inget betalt för jobbet. Va? Nej, man går till konkurs, det blir inga pengar. Vad fan, det måste ju finnas något sätt. Nej, Nicke, det finns inget sätt, okej? Det var ett jävla svart jobb, vi hänger papper och vi rökta som böcklingar. Förstår du? Shit, jag fattar inte det här. Alltså, vi rånar fan en bank. Och hur fan kan det komma så att istället för att ta steg fram så går vi ett steg tillbaka? Hur fan går det till? Vad är det som har hänt, Nicky? De här jävla, de hotar mina barn nu, för fan. De hotar Max och Lina, för helvete. Hur mycket är du kvar av det vi delar upp? Jag vet inte, 15-20 kanske, lite mer. Ja. Okej. Okay. Ja, 23 000 någonting. Det blir 46 000 och så är jag 25. Det blir 71 000. Då är vi hemma. Vi kan pynta tillbaka det där och så får vi ändå lite över. De ska ha 10 extra för att vänta. Jaha, ja, då får vi ingenting över. Sen har vi en grej till också. Ja, vadå? Ja, innan farsan dog så var jag hemma där hos honom. Ja. Och så hade han såna här inkassoräkningar. Vad fan, han skulle bli vräkt. Vad skulle han ta vägen då? Kom till saken nu. Så jag lånar 20 000 till av de där snubbarna. 20 till? Ja, vad fan, jag tänkte som ett privat lån. Jag hade ju pengar att betala med. Inte nu längre, inte när vi har gjort så här. 20 000 till? Hur fan skulle jag kunna veta att vi inte skulle få betalt? Nej, hur fan? Att de skulle konka. Och en sak till. Vet ni vilka som får sina pengar tillbaka i en konkurs? Vilka som alltid står först i kön? Det är bankjävlarna. Alltid bankerna. Så att deras jävla feta chefer ska få sin jävla feta julbonus. Det är våra pengar för vårt arbete som de har tagit nu. Men jag vet hur vi ska ta tillbaks dem, och det vet ni också. Hur ska vi ta tillbaks dem, Hamid? Vi ska gå till banken på måndag morgon och ta tillbaks dem helt enkelt. Så här i efterhand kan jag nog säga att det första rånet var ett klumpigt jävla skitrån som inte ledde någonstans. Vi var inte tvungna att göra det. Det fattar jag nu. Det hade gått på något annat sätt. Så var det inte nu. Det här andra rånet var vi tvungna att göra. Och då får man nog vara glad att det inte var det första. Pappa, nu ska jag gå och fiska. Snart, gubbe. Snart. Kan du somna om det, tror du? Mm. Bra. Godnatta. Godnatta.